30 sekunder. Då var det klart för start. Lopp ett. Klart. Ett. Två. Kör. Och då var vi iväg här i dagens första lopp. Vi har ensam på start här, MS Rascal. Därefter har vi nummer två, Ronaldinho. Tre, Valdo. Fyra, Totonui. Fem, Flyt. 6 Lätthans Fantasy, 7 Mormors Kreps och 8 Tolängas Mirror. Men fram i täten så har vi MS Rascal med Lea Mattsson i sulkin. Därefter är det Ronaldinho som har tagit upp på jakten. I ryggen följer Flyt. Vi har också Totonovi. Därefter följer nummer 7 Mormors Kreps. Men in på upploppsrakan så är det MS Rascal i ledningen. Och ekipagen, de följs i en lång rad här när vi börjar närma oss målrakan här för första gången i dagens första lopp. Det är MS Rascal som går strax ut på slutvarvet. Därefter följer Ronaldinho, det är Flyt vid Totonui som går ut i spåren och försöker förbättra sina positioner. Längre ner följer Valdo, vi har Mormors Kreps, vi har Slättans Fantasy och fältet avslutas med Tolängas Mirror. Men det är MS Rascal och Lea Mattsson i täten. Och det är framförallt Ronaldinho som försöker ta upp jakten, även så Totonui. Insidan där följer också nummer 5, Flyt. Men det är MS Rascal, men nu börjar de närma sig bakifrån här. Och det är framförallt Ronaldinho och Flyt som har tagit upp jakten. En större lucka då ner till Mormors Kreps, Totonui och Valdo. Men det är MS Rascal, det är Ronaldinho och som på sin utsida nu har Flyt. Som 18 år gammal tycker fortfarande att detta är väldigt kul. Tappat tyvärr travet lite där. Men där har vi MS Rascal som nu på sin utsida får Ronaldinho. En lucka då ner till Totonui. Därefter följer då Flyt via Mormors Kreps och Valdo. Men i slutsvängen här i dagens första lopp så är det MS Rascal som har Ronaldinho på sin utsida. En liten lucka då ner till jagades Totonui. Men nu blir det upploppsstrid här i dagens första lopp i Svenska Ponytravpokalen 2023. Det är MS Rascal, det är Ronaldinho, det är MS Rascal, det är Ronaldinho. Men det ser ut som att det är MS Rascal som håller i det och tar segern här i dagens första lopp. MS Rascal och Lea Mattsson.